av Wedmore-kullen, eller vad den här kullen kan tänkas heta. Och jag är här själv, för Spidans vikaren är med sina parents. Och jag hade inget att göra. Så jag tog en vandring upp här på kullen. Det är inte så många andra här med än jag. Men det är nice väder, dock lite blåsigt. Och det kanske inte var den bästa idén för mig att gå upp här idag, eftersom jag är typ lite halvsjuk. Men vad gör man inte? Det kanske man ser lite view, jag vet inte hur mycket vad syns, men det är rätt högt upp. Där borta någonstans har vi då Glastonbury Tower som vi besteg för några veckor sedan. Och ja, där borta någonstans på jag. Där borta i fjärran har vi en kulle som vi ska cykla till om 2 veckor. Och den här ska vi också cykla till. Och ja, en av dem där borta, den längst till vänster typ. Och vi har en liten sjö där borta. Och det är väl typ borta vid Shadar, tror jag. Om jag inte har helt tappat lokalsinnet. Idag jag åker fram så inte skriva, så det här får bli blogginlägget. Japp. Ha det fint. Bye bye.